krock igen. Ja. Ser bra ut. Åh, herregud. Kan jag vara det? Kan jag få den? Ja. Ser du mig? Ja. Så här lägger det till, va? Jag, Mattias Bedersén, ska bli pappa. Det är en dålig dag. Jag hade nästan sagt, det är smart faktiskt. Oj, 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 UFO. It's an UFO, säger det. Är de glada nu då på er? Då behöver jag alla de här häftiga grejerna. Kort för, det var inte det med för. Jag har lyssnat mycket den här senaste veckan på en skum norsk artist som låter som Björk ungefär. Ja. Konstigt. Konstigt. Men skitbra. Välkommen dag i tidningen. Tack, tack. Vet du vad kan ha? Tall. Ja, tall. Ja, och större. Det funkar bra. Tackar. Vad fan, det ska du veta. Vänen. Vad i helvete? Du har bestämt för oss. 99 spänn. Det står där borta. Vad läser du då? Plocktallrik. Ja. Du. Vem är inte med? Gitarrist? Det är jag som hör. Även gäst på ett bröllop. Nej, jag har ju inte det uppskrivet. Bilarna. Men det ska vara någonstans. Det ska vara någonstans i alla fall. Det kommer ingenting från den här sidan. Säg en tid vi måste ha en tjänare. Men du vet. Sist så låg jag där fast. Det är säkert, det är säkert, det är säkert, det är säkert, det är säkert. Bara det. Jag ska bli farfar, va? Vänta här nu. Nej, det är inget konstigt. Alltså, hur är det en man? Det här känns väldigt, väldigt... Nej, det är inget konstigt. Men... Du ska alltså bli... Vad ska du bli för sorts pappa? Ska du bli en... Hur lång? Mattias kommer bli... Slaga pappa. Hur brett? Mattias kommer bli... Då såg jag den på sitt kuvert och började måla. Du, kan man komma och hälsa? Vem ska du hälsa? Egentligen? Mamma. Ja. Är det inte mamma? Mamma och pappa och mormor, morfar och farfar. Mm. Ja. Det var signal. Jag skulle vilja hem. Ja. Nu lugnar du ner. Säg nu. Nu är jag jävlig. Annars jävlig. Inget för helvete. Annars satt igång. Kör nu. Annars satt igång. Du. Kör. Du. Inget för. Ja, nu är... Jag vill hälsa till alla på avdelning 49. Jag säger lycka till. Tårta? Den var bara en som är... Tårta ditt i ding. Ja, men det var ju mer... Min hatt är borta. Det är ju Göteborgs eran. Ja, det var eran. Mm. Om vi säger så här. Secret mansion, I have no other. I live my life, you can know. Jag har ingen aning, jo, du har väl någon... Det är vi jag kanske. Vilken är bökiga? Chili... Basilika kanske. Men när man pratar om fattar, då får man... Ja, de är ådriga. Ja, lite så här, alltså de är så i sin egen tyngd. Så att, vad menar? Jag förstår det, jag tycker inte om det du säger. Vatten. Det är så fantastiskt. Det? Va? Vänta här nu. Vänta, vet ni vad det här uttrycket är? Karduller. Vilken, ja men det är fantastiskt. Hur kan man komma på ett sånt ord? Karduller du. Karduller det. Har du hört den där Thomas Lidén låt? Har du hört den? Vad gör du med Emil Wins? Ja, konstigt. Konstigt. Afghanistars. Han är väl med i ditt lite monum upp på årsmötet tror jag. Lite. Skärp det för fan. Vill jag spara ut sen? Kolla här. Vad är det här? Det är svårt. Det är faktiskt.
Bänd. Hallå! Nej, men kolla ljusspelet. Är det sexa? Sa du? Det är det. Ja, alldeles strax. 69. Ja, jag är galen. Ja, stäng av, gärna. Stäng på. Exakt. Jag hänger just nu i ett trädbord. Beter mig oerhört märkligt eftersom fötterna är i luften. Åh, nu försvann G. G, ackordet G. Jag ser så mycket att se på G. Och nu är frågan, har vi G i någon låt? Flera stycken. Jag är långt ner i fjärdedelen.